Hej igen! Dags för del 3 blir det väl i denna serie om att programmera i Go. Och den serien är på svenska. Jag har märkt att jag blandar in lite svensk-engelska här och var. Det får man leva med. Pathar och commands och vad det nu kan bli. Men så är det. Nu ska vi in. Jag antar att Light ID är installerad eller att du har öppnat din utvecklingsmiljö som är din favoritmiljö med Go. Och öppnar man Light ID så ser det ut så här. Antar jag att du kommer få något liknande med en welcome-sida och så här ser det ut. Jag kommer inte prata så mycket om den här miljön utan det får ge sig efterhand. Utan vi går direkt på och skapar ett nytt projekt. Och då väljer man Go 1. Och det betyder att man väljer ett projekt av typen som följer Go 1 standard. Och det finns ingen annan standard just nu. Så vi väljer det. Och så får det kolla, får det heta någonting. Kolla. Eller kolla lite. Kolla light. Och då ser man att det med automatik hamnar under source. SRC. En folder som heter kolla light. Eller kolla lite. Så den kör vi. Och så får jag frågan. Ska jag ladda upp? För den har ju redan byggt ett program, ett litet mallprogram. Så under foldern kolla lite så finns det en docgo och en maingo. Och då kan vi titta lite på hur ett go-program är uppbyggt. Så först och främst måste man ha ett package. Ibland kommer jag så här paket. Jag vet inte om det är korrekt svenska. Men package. Och det man får default är main. Och det funkar väl för det mesta. Om det inte är stora projekt man håller på med. För då kanske man vill dela upp de här i olika egna paket. Det andra som syns här är en importsats. Det finns alltså ett antal paket. Packages som följer med i installationen. Ett av dem är FMT och det ska man inte säga utan de säger fumt, fumt. Det låter som boxare, fumt, fumt, fumt. Någonting. Jag tror att det står för format kanske. Men där i ligger de här sakerna som man ser där. Print av olika sorter. Egentligen läsa och skriva från standard input, standard output är väl det som FUMT innehåller. Den har lite annat också när jag tänker på det. Men alla de här standardbiblioteken eller paketen, de finns ju beskrivna under golang.org. Och där kan man, där är de dokumenterade. Och de är ganska väl dokumenterade. En annan sak som kanske sticker i ögonen är att det finns inga semikolon. Och man kan gärna använda semikolon om man vill. Men om man kompilerar, som då heter build, så försvinner det. Så den plockar bort dem. Funk är ju då en funktion, såklart. Och den här funktionen måste finnas. Main. Oavsett hur många paket du har skrivit, oavsett hur många du kan ha många Go-filer här med program så måste ett av dem, och inte fler, ett av dem innehåller en funktion som heter main och på så sätt vet länkan eller kanske var man ska starta någonstans. Och det där med länkan kan vi nog komma tillbaka till för det finns egentligen ingen riktig sån. De har lyckats hoppa över det. Men vi kan komma till det kanske. Är det något mer? Ja, det här är typiska C-syntaxen med block inom
Sådana här liggande fiskmåsar. Det finns här också. Observera att det här är inget block. Det här är en parentes. Och parenteser kan man använda när man rabblar upp saker som egentligen inte hör ihop på annat sätt än att de kanske startar med samma nyckelord. Så det skulle kunna stå import FMT bara. Och så kunde det stått import math som en egen. Men det är lättare att rabbla upp dem i en lång lista. Kör vi det här så får vi en hello world. Kan man läsa här nere? Hello world. Vi kan väl skriva hej människobarn. Och strängar är ju inom citationstecken. Inget konstigt med det. Och det kan vi köra. En annan liten egenhet som Go har, det är att man kan tycka att ja, jag vill ha lite blanka här och där också. Jag vill ha lite luftigt. Så här tycker jag att det ska se ut. Men det tycker inte Go, utan så fort man kompilerar det så kommer den att sätta ihop det som den tyckte. Och jag gör ofta så om programmet är tillräckligt stort och nytt. Att jag kör något som heter GoFMT, GoFumt, som gör den här formateringen. Och den där GoFumt har ingenting med den fumten att göra. De råkar bara heta samma sak. Och då får man syntaxfel och annat. För kompileringsfelen kan vara lite mer komplicerade om felaktiga referenser och annat, så kan man ta dem stegvis. Så långt inget konstigt. Variabler kan man faktiskt definiera på två sätt. Vi börjar väl med det tråkiga sättet. Är man utanför ett block, om ett block är innanför de här fiskmåsparenteserna, är man utanför ett block så måste man använda var. Ungefär som man använder funk för funktioner. Det finns ett antal olika typer. Och de vanligaste, vi säger var A, är av typ int. Om vi tittar där så finns det ju faktiskt int 8, 16, 32, 64. Och int blir ju det som är default för den datamaskin som du kör på. Och sen kan man skriva en ny var, B. Den kan ju vara av en typ float. Och det finns två sorter, 64 och 32. Man måste välja. Och så gör vi istället så där som jag sa att man kan göra. Man kan faktiskt slippa skriva var hela tiden. Utan man kan rabbla upp de här. Och nu är det lite oformaterat här, men det behöver man inte bry sig om, för det fixar sig självt. Vad har vi mer? Int, float, string. En sträng. Det var bra. Jag har glömt något. Det är jag säker på. Jag har i alla fall glömt slutparentesen. En sak man skulle kunna lägga till här. Det är ju att det finns också en uint. Det gäller en u då. Uint. Och det finns ju också olika varianter på det. Så. Vi kan väl stanna vid det. När man har deklarerat de här. Vi tar och formaterar också. När man har deklarerat de här. Det här är väl de allra vanligaste. Men det finns fler. Jag kommer in på dem en efter en. Så kommer den att få ett defaultvärde. Så den A kommer innehålla 0. De innehåller det som är, vad ska man säga, ett naturligt nollvärde. Så det här blir också 0. 0,0 kanske. Det här blir en tom sträng. Men om man vill kan man ju säga att det är någonting annat om man tycker det är skoj. Men vi tar bort den. Så ska vi titta på arrays och slices. Och vi kan väl börja med att
skapa en slice. D får den heta. Vi sätter var framför. Jag är ju utanför den här listan där uppe, så får jag väl skriva var igen. Och den kan ju vara då en slice som man skriver så där. Alltså en array, om jag fyller i 10 där så är det en array av 10 int till exempel. En slice, om jag inte skriver 10, då blir det en slice. En slice har alltid en array i botten. Så man kan säga att en array är basen och sen så ligger slices ovanför som är så att säga delar av den där arrayen. Och det är mycket enklare att jobba med slice, eller det är bättre i alla fall, att jobba med slices än array. Men ibland så kanske man vill använda båda. Så en slice har en array i botten. Vi kommer tillbaka till det och ser hur det fungerar. Det här är en slice av int. Och sen kommer jag felaktigt blanda slice och array när jag pratar. Men en array är bassträngen, eller basen, och så ligger slicen ovanpå. Och vi kan väl fylla den här med något. Innanför fiskmåsa så där, så fyller man i värden. Och så kör vi, eller kompilerar. Och det gillar den inte. Därför att vi tilldelar värden, så då måste vi lägga ett likhetstecken där. Det är lika med en slice av ints, 1, 2, 3. Det blir mer om arrays och slices längre fram. Ett viktigt keyword är ju type. Man kan alltså bygga sina egna typer. Int är ju en type. Och vi kan ju bygga en som heter urk, som är av typen int. Och nu kan man använda urk som en type. Det kan ju verka lite märkligt, men så är det. Och det innebär också att man kan, om man vill, skriva metoder till urk eller inten urk. Men lite mer intressant är kanske, vi har en type, vad ska vi säga, individ. Type individ som är av typen struct. Och struct är ju ett annat intressant begrepp. Och så gör vi ett block, och en struct är ju då en kombination av variabler, en grupp. Och vi kan säga att, jag vet inte vad vi ska ta, vi har id som är en int, vi har namn som är en sträng, en string. Vad ska vi mer ha? Vi kan ha en bool, den glömde jag ju säga. Bool är alltså en typ. Vi kan säga att det här är en alien av typen bool. Och den kan alltså bara bli yes, true eller false. Och det här kan vi köra, tror jag, utan att den gnäller på något. Däremot är det så att om man sätter var i int här, säger vi. Vi skapar en var som inte används. Då kommer kompilatorn att gnälla på det. Du ska inte ha en massa skit i ditt program, säger den. Så ta bort den. Och det här är lite retfullt ibland. Man är van att deklarera på lite grejer som man ska använda sedan. Det är också bra att man vet om att man har inte en massa skit. Däremot säger den inte så om sådant som är deklarerat utanför blockerna. Så det är innanför blocken som den gör så här. Det finns ett annat sätt att deklarera. Om vi säger till exempel A, B, C, D, E. Och så säger man tilldelar 0. Nu har vi alltså skapat en int som heter E. Och Go vet att det är en int, för nollan är en int. Och skulle vi skriva 0.0 så är det en float. Och det kan ju vara
Det behöver ju inte vara noll då. Och skriver man så där, så är det en sträng. Och nu är en sträng. Och har man en gång deklarerat att det är en sträng, så kan man inte, det går inte att deklarera om den. Det går inte plötsligt att göra om den till en int. Om vi ska ta, vad har vi nu tittat på? Om vi ska ta och skapa en array av individer, så kan vi ju skriva, vi lägger den utanför här då. Vad ska den heta? Individer. Var börjar vi med? Bra. Individer. Och det är en slice av individ. Och individ är ju en struct som består av de där tre. Och sen så säger vi att vi initierar den med lite värden. Så vi kan väl ha ett id som är, ja, 55 för Olle. Olle är en 55a. Och Olle är ingen alien, va? Dessutom så ska vi använda block runt varje strukt. Så där. Man kan, om man vill, skriva id lika med 55 och namn lika med Olle. Så behöver de inte komma i ordning. Men ja, vi kör så här. 10, komma vadå? Pelle. Pelle heller ingen alien. False. Och så gör vi en till. Och det får vara 42,et. IT är en alien, true. Kompilera det så att det är inget konstigt. Då har vi en array som heter individer. Och då kan vi börja göra en forsats. Så bra. Och då är det så att det går, finns det bara en konstruktion för loopar, och det är for. Och for kan se ut på olika sätt. Inga parenteser. Så man kan ju ha en vanlig 0 ska stå där, i mindre än 10. Det här är en klassisk for loop, bla bla. Och det är ju den vanliga for loopen. Man kan, om man vill, skriva så där också, och då anser man att i är definierat någonstans. Inte i, för den här i som jag sätter här, den blir lokal för for loopen, så den finns inte utanför blocket. Man kan ha en tom for loop om man vill. For forever. Men man kan hoppa ur med en break. Vi ska använda en annan typ for, och då tror jag att det är ordningen x, väl, jag kommer till det här, sätts lika med range individer. Det här är en annan for-konstruktion som säger då att jag skannar igenom samtliga individer. Och här är en typisk grej när det gäller dels här, men också en vanlig funktion kan returnera flera variabler. Inte bara en, utan hur många man vill. Och väldigt vanligt är två stycken, varav en är en error-variabel. I det här fallet så ska en vara index. Alltså, det blir ju 0, 1 och 2. Och en ska vara själva värdet, och det blir ju någon individ då med de här ifyllda. Och så gör vi en print, fmt. println. Och vad ska vi ta ut? Vi skriver ut x, väl, så ser vi om vi har gjort rätt. Nu är det så då att i den här printfunktionen så kan man rabbla upp flera. Den vet att det ena är en int och det andra är någonting annat. Så den formaterar där så som den tycker att det ska formateras. Vi kör den här, får vi se vad som händer. Då är x först, ja, 0, 1, 2. Och här kommer själva värdet.
Så varje print, varje individ printas. Och sen kommer den där Hej människobarn där nere. Okej, det har ju varit en liten kort första introduktion i några enkla go-satser. Kan vi ha det som en liten grund. Så till nästa gång. Hej, hejs.